God morgon Sverige! Det här är Lyssna på vanlig svenska. Just nu är jag på väg till jobbet. Jag har stått och väntat på ett rödljus, att det skulle bli grönt. Klockan är 7:20. Så igen är jag ute i god tid. Allt flyter på jättebra. Det har varit en fantastisk morgon. Solen skiner, det är inte ett moln på himlen. Och jag fick sova till klockan 6 i morse. Yes! Annars brukar det ju bli klockan 5. Då brukar jag få Livli, min dotter som är 5 månader gammal. Då brukar Emma ge henne: så, varsågod Mikael, nu får du ta hand om henne. Och så har jag henne fram till jag ska köra till jobbet. Så det var nice att få sova till klockan 6. Så man känner sig pigg och fräsch i knoppen. Knoppen är ett annat ord för huvudet. Så om jag säger att jag känner mig pigg i knoppen, då betyder det att jag känner mig pigg och fräsch i huvudet. Idag tänkte jag berätta om det jag pratade om i förra vloggen, nämligen min stora utmaning. Så i helgen så sprang jag Lundaloppet och min äldsta dotter Hailey som är 4 år, hon sprang lilla Lundaloppet. Och detta var i lördags. Och det var också en väldigt vacker dag, perfekt väder skulle jag vilja säga för att springa. För det var inte det här över 20 grader supervarmt, utan det var en 16-17 grader. Solen tittade fram ibland, lite molnigt, lite sol. Det blåste pyttelite, så det var skönt ute. Så klockan 10 ungefär så körde jag och familjen till Lunds idrottsplats, där vi hämtade ut Haileys sån här, man har en sån här nummerlapp där man, som man ska sätta på bröstet. Man har alla barnen och alla vuxna har ett nummer som de sätter på bröstet. Så vi hämtade ut den och det var väldigt mycket folk och det är härligt att komma ut, för det är ett sånt här lite familjejippo, familjefest kan man säga. Det är många barnfamiljer som var där med sina barn. De hade olika tält ute på idrottsplatsen. De sålde korv, där var hoppborg så att barnen kunde hoppa och studsa. Det fanns supermånga aktiviteter. Ansiktsmålning, du vet, barnen kan sitta och så målar de fina saker i ansiktet på barnen. Och sen hade vi då själva loppet. Och det var 500 meter och jag sprang med Hailey. Och jag tänkte, jag känner ju Hailey rätt så bra och hon är ganska bekväm av sig. Det betyder att hon är bekväm och hon är väldigt bestämd. Så när hon bestämmer sig för någonting, då är det så. Och jag var lite orolig att hon skulle bestämma sig för att inte springa. Och innan loppet så stod alla barnen med en förälder då tillsammans och skulle ha uppvärmning. Att värma upp är ju viktigt. Det är då man hoppar lite, man stretchar lite, man värmer upp musklerna. Men då sa Hailey: pappa, bär mig. Och jag tänkte, jag kommer få bära Hailey 500 meter här. Springa med henne på ryggen, tänkte jag. Men jag tänkte, tänk positivt. Det kommer säkert gå hur bra som helst. Så jag tog upp Hailey, vi dansade lite, vi gjorde uppvärmningen tillsammans. Och sen blev det dags att springa. Och då hoppade hon ner faktiskt, tog min hand och så började vi springa. Och hon var superduktig. Och hon sprang 500 meter utan paus.
utan paus. Så det finns nog inga stoltare föräldrar än vi. När man ser ens dotter springa och springa. Hon är 4 år alltså och klarar att springa 500 meter utan paus och springa i mål där. Så det var fantastiskt. Och hon såklart var ju också glad och stolt över sig själv. Hon fick en medalj. Ni vet, en sån här, ett snöre, och så är det guldmedalj. Alla barnen fick guldmedalj. Och den har hon ju såklart sparat. Så att det var verkligen en upplevelse. Jag kan rekommendera om ni har barn, om ni vill vara aktiva med era barn, om ni vill göra någonting tillsammans med era barn och föregå med gott exempel. Att föregå med gott exempel, det betyder att ni visar hur man ska göra. Jag menar, om vi föräldrar bara sitter i soffan och tittar på TV hela tiden, då gör ju barnen samma sak, eller hur? Men om barnen ser föräldrarna att de är aktiva, att de har intressen, att de gör någonting, och att vi kan involvera barnen, att vi gör det tillsammans. Ja men wow, vilka förebilder vi kan vara för våra barn i så fall. Så nu har vi anmält Hailey till ett nytt lopp. Ett lopp är ju en tävling där man springer. Det är ett lopp som heter Calvinknatet. Och det är också i Lund och det är i slutet av maj. Och jag vet att Calvinknatet, tror jag det heter, det finns i olika städer. Så gå in på internet och titta om det finns något Calvinknat. Calvin är ju en tecknad ko. Alltså en tecknad ko för barn. Så har Calvin det här loppet där man springer, barnen får medalj. Jag tror barnen får också en t-shirt. Och det glömde jag säga, att vi också hämtade ut en rosa t-shirt. Där fanns olika färger som Hailey fick välja. Svart, gul, grön och rosa. Självklart så ville hon ha den rosa t-shirten. Så det var hela det en upplevelse att vara där med andra barn, springa tillsammans, välja tröja och fantastiskt många människor. Så det kan jag varmt rekommendera. Shit, vilken sol. Nu får jag ta på mig solglasögonen. Så. Sen åkte vi hem faktiskt. Vi åt lite, tog en liten paus. För sen 2:15 så var det min tur att springa Lundaloppet. Och det finns 3 olika distanser. Det finns 2,5 kilometer, 5 kilometer och 10 kilometer. Och jag sprang 5 kilometer. Och jag var väldigt, väldigt nervös. Vi hade också uppvärmning. Och då var människor som dansade, skrattade, pratade. Men jag var väldigt så här fokuserad. För jag tänkte jag måste klara springa de här 5 kilometrarna. Att det är ju superpinsamt. Alltså det är skämmigt. Man skäms om man inte orkar springa 5 kilometer. Och där är ju många människor som springer. Jag vet inte hur många vi var, men det måste ha varit över 1000 människor. Och sen också väldigt mycket publik när vi sprang inne i Lund i parken. Men det gick faktiskt väldigt bra. Jag började springa i ganska lugnt tempo och det var enkelt. Det var inte svårt. Man springer där tillsammans med andra. Man liksom får energi av alla som springer runt en och man kommer in i ett lugnt tempo och det känns bra i kroppen. Och när man har sprungit varje kilometer så ser man, där står 1 kilometer, 2 kilometer, 3. Och när jag hade sprungit 4 kilometer, jag hade 1 kilometer kvar, då kände jag att jag hade jättemycket energi kvar i kroppen. Så jag ökade farten faktiskt sista kilometern. Jag sprang supersnabbt. För jag kände wow,
1 kilometer kvar, det här fixar jag, det här klarar jag. Och det kändes helt underbart. Så jag kom i mål, jag sprang hela loppet utan paus. Och jag känner mig stolt över mig själv. Och jag har fått blodad tand. Det är ett uttryck, att få blod på tänderna. Det betyder att man har blivit intresserad. Man vill ha mer liksom. Och därför tänker jag att om det kommer fler lopp så ska jag anmäla mig till de loppen. Kanske nästa år att jag springer 1 mil, alltså 10 kilometer. Och att jag utmanar mig själv. Men man behöver ju träna, eller hur? Man kan inte bara komma och springa, man måste träna. Och det är svårt när man har 2 barn. Men jag och Emma köpte världens bästa sak. Och det är en vagn som vi kan sätta båda barnen i. Alltså det är ingen barnvagn, utan det är en vagn med säten i. Så man kan springa med vagnen och ha båda barnen i vagnen. Eller kan man också ha, när man cyklar, att man har vagnen och kopplar vagnen på cykeln. Så att barnen kan åka bak i vagnen. Och då kan man ju cykla med barnen, man kan ut och springa med barnen. Och där kommer vi ju tillbaka till det jag sa, att man kan vara en förebild. Att barnen ser att mamma och pappa motionerar, de är aktiva. Och ni vet själv, barn gör inte det man säger till dem, utan barn gör ju samma sak som föräldrarna. Jag kan inte köpa godis och sitta och äta framför barnen och säga nej, ni får inte äta godis, eller hur? Eller till exempel om jag ska cykla, om jag cyklar utan hjälm och så säger jag till mina barn, ni måste ha hjälm. Nej, de kommer att säga, men varför ska vi ha? Du har ju ingen hjälm, pappa. Så vi måste hela tiden vara förebilder och visa hur man ska göra. Även om jag tycker att det är lite töntigt att cykla med hjälm. Töntigt, det är ju, du vet när man är cool. Att vara cool, det är när man är häftig. Yeah, look at me. Men att vara töntig, ja du vet, det är att vara nördig. Att vara lite så, jag vet inte, måste vara försiktig här nu. Det kan vara lite töntigt. Men jag tänker att vi föräldrar måste ju vara lite töntiga ibland. Om det är så att det hjälper våra barn. Att ha hjälm, att äta mindre godis, att titta mindre på telefonen, att vara mer aktiva och vara ute och göra saker. Sen absolut, jag ger också mina barn ibland, inte Livly men Hailey, att hon får titta på min telefon eller iPad ibland. Självklart. Vi är inte mer än människor. Jag är förälder. Vi behöver lugn och ro och ha lite tid själv också och ladda batterierna. Så att. Men det var min historia. Jag känner mig superstolt över både min dotter och över mig själv att vi gjorde detta tillsammans. Och det är mina varma rekommendationer till er om ni har barn eller om ni inte har barn, såklart, att göra något för er själva, utmana er, hitta någonting och vem vet, det kan bli ert nya intresse. Det var allt för mig. Ta hand om er alla. Nu är jag snart framme på jobbet. Oj, det ser ut som min skjorta nästan, att jag har uppknäppt skjorta, men det har jag inte. Kolla, där är en knapp här. Så ingen uppknäppt skjorta. Ha det bra, vi ses i nästa avsnitt. Ciao!